För dig som inte känner mig. Jag heter Ulf Erlingsson, jag är från Markaryd, doktor i naturgeografi. Och i våras var det mycket nyheter om mig i Sverige. Det stod att en Markarydsbo, en svensk, en från Knislinge, skåning, vad de nu än kallade mig för, var försvunnen i Colombia. Det var med vilje som de inte ville avslöja mitt namn eftersom det skulle kunna underlätta för brottslingar. Här i Sverige har vi ju tyvärr det så att information om adress och sånt är tillgängligt på internet. Det är någonting som absolut borde ändras på. Men nu vidare till ämnet här. Vad hände och vad kan vi dra för lärdomar av det? Låt mig först säga att en anledning till att jag inte kunnat berätta tidigare om vad som hände i reella termer är av hänsyn till andra människors säkerhet. Det är en mycket farlig del av världen där internationell organiserad brottslighet agerar. Jag blev kidnappad av människor i civila kläder som bar pistol, åkte på motorcykel. Det här är gränstrakten till Venezuela. Gränsen är permeabel. Så det är inte så lätt att veta om de var venezuelaner eller colombianer. Men jag sjöng den venezuelanska nationalsången i fångenskapen. Gloria al bravo pueblo que el yugo lanzó. Och de stämde in. Sen frågade jag dem, hur går den colombianska nationalsången? Och de visste inte ens vad den hette. Den colombianska nationalsången måste enligt lag spelas i radio varje dag, alla kanaler. Så utan tvivel var det venezuelaner som kidnappade mig på colombianskt territorium där den colombianska militären har gett dem tillstånd att agera. I Venezuela finns det något som heter El Cartel de los Soles, en militär knarkkartell som också sysslar med annan olaglig verksamhet. Det är den huvudsakliga kriminella organisationen i Venezuela. Och de är lierade med regeringen. Ledaren för El Cartel de los Soles är Diosdado Cabello. Och jag talade om för de här personerna att jag har finansierat extraktionen av Diosdado Cabellos livvakt sedan 12 år tillbaka. Därför att han hade fått en order att han skulle dödas. Så vi smugglade ut honom ur landet och gömde honom och överlämnade honom till DEA, amerikanska knarkmyndigheterna. Det talade jag om för dem. Och de sa, ja, vi är colombianer, vi vet ingenting om Venezuela. Jag gjorde mig till svensk som de säger på spanska. Jag spelade alltså dum, spelade okunnig. Och de spelade med. Och de låtsades vara colombianer. Och jag låtsades tro att de var colombianer. Sen tog de mig till Venezuela. Men de ville få mig att tro att vi var i Colombia. Så en sa till en annan någonting att han frågade, vad är vi? Ja, han sa, vi är väl en 10 minuter från Ocaña. I verkligheten var vi djupt inne i Venezuela. Och jag låtsades tro på dem. När det var tal om att släppa mig så sa de, vad tror du att vi är någonstans? Så jag sa, ja, vi är nog i närheten av Ocaña. Ja. I verkligheten så var vi i Sur del Lago i delstaten Zulia i Venezuela. Och det kunde jag bestämma genom att de släppte ut mig ett par gånger under de här 40 dagarna som jag satt där i en mörk cell utan att se ut. Ett par gånger släppte de ut mig därför att de hade hört att det skulle vara dåligt för hälsan att aldrig vara utsatt för solljus. Och då kunde jag vid ett tillfälle se en bergskedja i springorna mellan några träd i väster. Och vid ett annat tillfälle när vi gick ut på en annan sida av huset när jag var sjuk så såg jag en bergskedja i öster. Och genom att lägga ihop de två så kan jag se ungefär var i Venezuela jag var. Inte långt ifrån Santa Barbara. Så vid Rio Zulia. Ja. Vad hände då där? Jo, jag blev ju då de här som agerade att de var colombianer. De låtsades ju att vi är en colombiansk gerilla, vi är bönder.
Vi skyddar vårt land bara mot knarkkarteller. Vi sysslar inte med knarkhandel. Vi har ingenting att göra med eländet i Venezuela. Och jag sa att jag vet ingenting om Colombia. Jag har bara varit aktiv i Venezuela. Jag har kämpat mot diktaturen. Och de sa ja, vi vet att det är dåligt i det där. Så de spelar med i den här teatern. Vi bägge två spelade i samma teater. Men i Venezuela sen så kom det en som inte spelade med utan som sa rakt ut: Venezuela, Kuba, Nicaragua är revolutionära regimer. Och ELN är en revolutionär rörelse, det är en marxistisk gerilla. Och vi är allierade med dem och därför skyddar vi dem. Och du, sa de till mig, är en fiende till revolutionen. Vi kommer inte att begära lösen, vi kommer inte att släppa dig. Och så gick han. Jag hade, som sagt, kämpat mot den diktaturen under Nicolás Maduro och Diosdado Cabello, som är, förutom att vara ledare för El Cartel de los Soles, är han också, var han ordförande i riksdagens talman. Och han är, jag tror han är vice partiordförande i regeringspartiet där. Och han är egentligen den starka mannen. Men han är ju för detta militär på låg grad. Men han har en massa kontakter. Och han är den som kontrakterar, eller hur det heter, ELN. Så ELN är det är de som är pistoleros på de illegala gruvorna i Venezuela. De höll med alltså 40 dagar. Sen återupptog de förhören. Det hände ett antal saker däremellan, men det går jag inte in på nu. Och jag förstod av hans frågor att han var mycket nära Diosdado Cabello. Han till och med frågade mig en personlig fråga om Diosdado Cabellos dotter. Och sen nästa gång han kom tillbaka 3 dagar senare så försökte han backtracka. Det är så nämligen att en som inte är bra på förhör avslöjar väldigt lätt mycket till den förhörda genom att inte veta hur man ska förhöra. Och det var vad som hände. De anklagade mig för att vara spion. Jag blev spion. Jag blev den ofrivillige spionen eftersom jag lärde mig så enormt mycket av detta som jag aldrig skulle ha lärt mig. Men de trodde nog att jag hade gått på deras lögner och jag tror att de släppte mig därför att jag skulle komma ut i världen och gå i god för att det var en colombiansk gerilla i ELN. För ELN var ju i fredsförhandlingar med den colombianska regimen. Så låt oss gå in på vad som egentligen hände här. ELN är en gammal gerilla i Colombia från 1964. Och det var grundade av katolska präster bland annat. Och de satt då i fredsförhandlingar med Gustavo Petro som är president i Colombia, nyvald. Och det har kommit ut just efter att jag blev frisläppt att den som finansierade Petros presidentvalskampanj var Diosdado Cabello, chefen för kartellen i Venezuela. Och samtidigt så sitter det då venezuelanska gerillamedlemmar i Colombia som ockuperar territorium i Colombia, utger sig för att vara colombianer, som kidnappade mig och förde mig till Venezuela. Och sen gjorde de en överenskommelse och när de släppte mig så körde de mig tillbaka upp i Catatumbobergen där den riktiga colombianska ELN-gerillan är, som bär uniform och allt sånt, inte går i civila kläder. Och de överlämnade mig och jag märkte på proceduren att de var inte nära varandra. Och sen tog de mig dagen efter till stället jag skulle släppas fri med alla dessa uniformer och vapen och flaggor och grejer som aldrig de andra hade visat. Så det var en show som de hade satt upp för att få världen att tro att jag hela tiden hade varit kidnappad av ELN, när det själva verket var medlemmar av den venezuelanska Cartel de los Soles som kidnappade mig, förde mig till Venezuela, höll mig i Venezuela, förhörde mig där och frågade vilka har varit aktiva i motståndsrörelsen. Vem var inblandad? Vem var det som hjälpte de som flög drönaren för att döda president Maduro? Alla sådana saker frågade de mig om. Allting handlade om Venezuela. Ingenting om Colombia. Jag frågade mig också lite grann om Nicaragua.
Och de visste att presidenten för Junta Patriotica i Kuba hade ringt till mig. Så Kuba, Venezuela, Nicaragua, samma sak. Det var en gammal plan från 10 år sedan som vi publicerade på Operation Frihet Venezuela, eller som det heter på spanska, Operación Libertad Venezuela. Fidel Castro, Raúl Castros gamla järnidé att göra Cuba Grande. Och det har de nu realiserat. Kuba, Venezuela, Nicaragua är förenat i revolution, som de kallar det för. La Revolution. Vilket inte är någonting annat än en eufemism för internationell organiserad brottslighet. Nu i Colombia så har alltså dels har de ockuperat eller tagit kontroll över den här zonen i maskopi uppenbarligen med den colombianska militären som inte håller kontroll över detta område. Och jag har sett på nya satellitbilder där jag flög drönare där de stoppade mig. Stora nya kokaodlingar. Och detta måste alltså rimligtvis ske i konspiration med folk i Colombia, högt uppsatta. Militära regeringen, vem vet? Det är omöjligt att det inte sker i konspiration. Och så har den här Cartel de los Soles också finansierat presidentvalskampanjen som har fått Gustavo Petro, en gammal gerillamedlem i Colombia, vald till president. Och han satte igång att göra en fredsförhandling inom citationstecken med ELN. Så Diosdado Cabello, han har å ena sidan har han sina folk medlemmar i ELN, alltså allierade med ELN i Colombia. Å andra sidan så har han betalt presidenten i Colombia och har honom i sin ficka och så ska de två förhandla med varandra. Vad som händer i Colombia är en ren fars. De där fredsförhandlingarna är en ren fars som inte hjälper det colombianska folket ett dugg. Och våldet i det området där jag blev fasttagen har ökat. Ett stort antal attentat mot polis och terrorattacker och så vidare har ägt rum efter jag blev frisläppt de senaste månaderna. Och som jag sa, nya kokaodlingar. Och det allra senaste är att i den zonen där jag blev fasttagen av ELN ser man nu överallt på husen ritat med graffiti EPL, en annan gerilla. Ejército Popular de Liberación, som gick in i en fredsförhandling för årtionden sedan. Nej, det som händer i Colombia, det är inte en väg till fred, utan det är en väg som leder till att Colombia kommer att bli likadant som Kuba, Venezuela och Nicaragua. Som är länder i händerna på internationell organiserad brottslighet. Knarksyndikat. Venezuela har ett stort antal politiska fångar. Och jag var politisk fånge i Venezuela. Dock inte officiell. Därför att de trodde att de skulle kunna lura mig och gå ut och säga att saker var som de ville att jag skulle säga att det var. Men jag berättade sanningen. De frågade mig, vad kommer du berätta om vi släpper dig? Och jag sa sanningen. Och det jag säger till dig nu, det är sanningen. Detta är organiserad brottslighet som kontrollerar Venezuela. Valen nu. Jag vill inte säga till någon att avstå från att delta. Nej, absolut inte. Delta i primärvalen på söndag. Delta i valkampanjen. Därför att det enda sättet att visa hur enormt impopulär den organiserade brottsligheten är att folk går ut och deltar. Men givetvis så exponerar det ju alla till risken för repression. Därför att den regimen är grym. Den torterar, den mördar, den försvinner. Jag förstår inte hur möjligt att svenska migrationsverket inte förstår hur hemsk regim det är i Caracas. Och att de inte förstår hur situationen är i Colombia. Att de tror på dessa lögner som de där brottslingarna försökte få mig att tro. De försökte slå blådunster i ögonen på mig. Men så dum är jag inte att jag tror på det. Det är några kriminella. Och det enda sättet
och få ordning och reda tillbaka i Sydamerika, det är att ta till med hårdhandskarna mot dem. Men att göra det på ett intelligent sätt och inte gå ut med några sorts våldshandlingar utan använda icke-våldskamp. Icke-våldskamp men uppbackat av internationell styrka.